Supporta de som supportar oss. Programmet presenteras av Idre Skoter och Motor, din BRP-handlare i norra Dalarna. AB Hangrens bil- och sadelmakeri. Maptune. SSCO. Ja, vad bra! Nu är jag här. Står här och läckra mig. Ja, eller läckra mig. Står här och ser läcker ut. Ja. Det är inte vem som helst som klarar av det. Men man är ju tydligen född till det här. Supermycket mejl har jag fått av er. Och jag vet inte vad som har hänt den här säsongen. För att det verkar ha kickat igång allting riktigt ordentligt. Mycket mejl, mycket folk till och med som ringer och vill att vi ska göra lite olika saker. Framförallt i bromsbänken. Det ska vi fortsätta med och vi kommer åka upp alldeles strax igen för att köra lite mer grejer. Snowrider TV Play, inte klart än. Ni är jättemånga av er som mejlar till Mikaela och vill ha sitt prenumerationsnummer så att ni kan logga in och titta på lite dolda program av Snowrider TV. Vi har inte dolt några än för att själva plattformen är inte klar. Vi ligger lite utanför vårat kunskapsområde som jag förklarade förra gången. Så själva plattformen är inte klar. Så att vi kommer hålla på en del program, så här, framförallt lite roliga bromsningar. Vi har bromsat jättemycket grejer. Och jag håller precis på att slutföra Snowrider nummer 2. Där bromsar vi en kaos med en fatass-pipa. Vi bromsar från en fatass-pipa och sen bromsar vi från SLP och twin pipes och grejer. Och mycket intressant svar. Är det verkligen värt de här kronorna? För det utlovas ju lite väl mycket hästar på en del saker. Vi har bromsat någon BRP 850 där det utlovas 14 hästar. Ja, och det gör den ju inte, det kan jag lova. Och det kommer jag också presentera här i någon Snowrider framöver. Alla de här bromsningarna har vi filmat och de kommer ni få se, ni som är prenumeranter. Idag ska ni få följa med, bara en liten kortis. Jag får lite frågor om hur vägen är en snöskoter. Då gör vi ju som så här. Den flesta vikten som uppges på en snöskoter, det är torrvikt. Och då är det vikt alltså utan kylvatten. Det är ingen olja i stötdämparna, ingen tvåtaxolja i, absolut ingen bensin i och så vidare. Vi väger de här med full med vätskor. Så har du vägarna förbi en mack, du som inte är prenumerant, gå in och så köper en Snowrider. Där får ni se alla lösnemaskiner för 2021 och hur mycket de väger. Lite mått på dem och så vidare. Det är ganska kul att se. Så kan ni göra en liten bedömning vilken maskin ni vill ha gentemot det då, vikten då. Lite kul. Så ni ska bara förfälla med en liten sväng då. Så får ni se vad vi har för våg och lite så. Vill ni veta exakt mer vad de vägde så köper ni alltså Snowrider. Finns i butiken just nu. Då klipper vi lite till det programmet. Här har du på att fylla en skoter. Vad väger en skoter egentligen kan man ju undra då. Det står ju egentligen ingenstans. Det är väl först några siffror man kan se ibland, kanske någon torrvikt eller någonting om någon skoter är väldigt lätt. Men därför så ska jag åka runt idag, fylla på lite bensin, kolla mycket olja i den bara och göra en uppskattning, inte jag, en ganska exakt uppskattning om var lite olika skotrar väger. Här är en Alfa. Fasiken lång är den här då. 154 Alfa. Mountain Cat är det här. Ska vi se vad den väger. Här ser vi. Proppfullt. Proppfullt. Eller vad säger du? Mm. Ja, du som går i skolan och kan engelska. Här har vi en prio. Proppfullt var det här i alla fall. Nu ska vi se vad han väger. Nu ska vi se här då. Ligger en våg där. Sitter den höger fram. Och vänster fram. Ska vi ställa lite raka så. Vi kollar här. Så naturligtvis är det pounds det här. Alltså, får vi räkna lite. Men nu har vi i alla fall vägt den här.
Ja, då fyller vi alltså upp alla snöskotrar fullproppade med bensin, se till att det är olja i och så nollställer vi våra vågar och så lyfter vi på skoten på de där helt enkelt, de här plattorna. Då får man ju reda på vikt vänster fram, höger fram och så bak. Det brukar alltid vara lite tyngre vänster fram på grund av variatorn sitter på den sidan. Alla skotrar väger vi på en så kallad en bilvåg som används inom dragracing och roadracing. Vi använder tre av de vågplattorna. Längst bak, vänster fram, höger fram under skidorna. Ja, så var det dags för att väga en skid och en lynx. Nu fick jag tyvärr inte tag i några 2021, men det ska inte skilja så mycket. Det är inom marginalen, kan man väl tycka. Just här, Summit X 154. Ska vi mäta den lite också och väga. Sådär ja, bara en liten insikt om hur vi väger skotrarna. Det är inga konstigheter, vi fyller dem proppfulla. Alla blir lika proppfulla. Så får ni då titta i tidningen Snowrider, för då tar vi reda på också, eller ja, vi uppger hur mycket bensin en snöskoter kan ta då. Så talar vi om hur mycket det väger och så får man då se torrvikt och fullvikt. Och, ja. Mycket siffror och mycket att jämföra med. Så får ni bara ha i åtanke att ha en 164 tummar eller mot en 154 eller 153 eller någonting sånt där. Då får ni, ja det blir några kilo mer eller mindre. Då får ni tänka till lite sådär. Ganska kul att jämföra och titta. Och så är det inte alltid som man tror att någon maskin är lättast och någon är tyngst. Och så. Det är roligt att veta hur mycket det är som skiljer i alla fall. Så är det med det. Satte mig bilen här under hösten. Och så åkte jag både till Rättvik och upp till Sälen för att kolla lite på det här med skotersladdar. Det finns ett mer utförligt reportage i Snowrider också. Nummer 1 finns i butiken nu. Ni ska få följa med mig då. Den här dagen så får ni följa med mig uppe i Sälen. När jag pratar med Jonas lite om vad man ska tänka på om man ska köpa en skotersladd. Eller använda den så att säga. Så får ni följa med till Klasse i Rättvik. Kanske nästa gång eller någon gången efter det. Då klipper vi dit. Ja, nu sitter jag här i bilen igen. Tisdag morgon. Fint ute är det som bara den. På väg till Rättvik bara för att träffa de som gör rushsladden. Sen ska vi åka vidare till Sälen. Prata lite med Jonas där. Också om ledsladdar. Ett ämne som vi faktiskt inte har tagit upp riktigt sådär någon gång. Jag vet jättemycket folk som tittar på det här är intresserade av det på ett eller annat sätt. Antingen så jobbar ni aktivt inom någon skoterklubb. Eller så har ni väl någon sladd hemma själv och sköter om lite leder sig. Jag ska bara snacka lite om vad man ska tänka på. Kanske ett köp av en skotersladd och så vidare. För er som inte vet vad en skotersladd är. Det är den där själva apparaten som man drar bakom en stor kraftig snöskoter så att leden blir slät och fin. Så är det med det. Jonas Sjögren på, vad sa vi nu att du skulle hette? Hotellet vid fjället? Hotellet vid fjället eller Sälen skoter och motor. Man är ju liksom så här mångkulturell. Ja, mångkulturell, ja, precis. Eller Esp aktivitetscenter eller skotercenter. Alla vet vem du är då. Ja. Jag håller till i Transtrand. Det är hit man åker för att åka skoter, bo och ha trevligt. Så är det. Idag, vi har samlats här idag för att ta reda på massa saker om vad det gäller att underhålla en skoterled. Och det tycker jag kan vara ganska intressant. Även om du inte kör uteslutande led. Även om du är lössnöåkare så transporterar du i alla fall på en led. Och har vett att uppskatta en slät och fin led. Framförallt när du är på väg hem. Lite blöt, lite ledsen och lite kall, eller hur? Då är det alltid trevligt om leden är slät. Och då är det såna där trevliga människor som exempelvis du då, som sköter om skoterleden. Ja. Och då skulle jag vilja veta, jag har ju kört lite skotersladd sådär. Och kan uppskatta det ganska trevligt att göra det. Man blir galen när man kör fast, framförallt om man är själv. Men jag känner att jag förstår inte alla inställningar och alla funktioner på en sladd fullt ut. Jag tycker att det är någonting som man kanske kunde förklara lite. Och vad man skulle kunna kräva av en sladd och vad man vill och lite sådär. Så. Då är du rätt person att prata med, tycker jag. Ka-
kanske. Jag har tillbringat ganska många timmar på sladdskoter. Så, ja, men eller hur? Och så du, har, du kör ju till och med på pistmaskin emellanåt och sådär. Så att du har ju provat allt. Vi ska filma dem. Ja, vi klipper in det nu. Vi har ju två jättegrejer där som ni drar bakom en pistmaskin. Men pistmaskin, det är ju bara glömma. Ja, det är över. Nej, alltså på, det behövs på vissa ställen. Ja, men för oss vanliga för människor, en skoterklubb eller någonting sådär. Det finns ju ingen som har råd att ha en pistmaskin. En person sa till mig en gång, har du råd att köpa en pistmaskin? Den pistmaskinen har du inte råd att använda. För den kommer ju gå sönder direkt och startar den på ett eller annat sätt. Och det stämmer ju. Och då börjar det på 50 000 att laga. Ja, precis. Så vi skiter i pistmaskin. Vi snackar bara hålla hand om en led dragen av en bredbandare. Eller hur? Mm. Tycker jag. Bra. Ska vi... Vi har, en... det finns... vi har lite olika här. Ja. Här har vi en snowmover. Vi har en rush. De har varit och besökt. En kombi... Vad sa vi att den här skulle säga... Kombisladd. Kombisladd tror jag. Kombisladd, ja. En, i folkmun. En gammaldags homemade old school. Ja, den här, ja. Ja. Lite old school. Det är sån här som man kan faktiskt se lite hos många små skoterklubbar. En hemgjord som funkar alldeles utmärkt. Så, ja, skapligt i alla fall. Ja, men alltså allting har sitt syfte. Därför har jag dem kvar allihop. Ja. Och sen har vi en sån här. Och det är alltid tänkt, åh fy fan, en sån där ska man haft. Men vad har man den till? Ja. Det är ju första snön, eller om det har snöat otroligt mycket så kan man bara trycka ner. Så. Och vi kallar den där för en... bält kanske. En bält kanske, ja, ja, vad bra. Ja. Men du, ska vi gå tillbaka här då till den första, en snowmover. Och det är väl den som, det är lite plast och lite grejer på den. Den ser väldigt modern ut. Det är väl den modernaste skulle jag säga. Ja. Som sagt, det är komposit, den är lätt, den är... Den är väldigt lätt att sköta om man inte kanske har kört så mycket sladd. Ja, okay. Och själv tycker jag att det är den bästa sladden om det kanske har snöat mycket eller ganska löst i leden. Ja. Då tycker jag snowmoven gör jobbet bäst. Okej, okay, jajamän. Ska vi gå igenom lite funktionen på sån här? Vad man ska tänka på och lite vad som händer om man drar lite på lite olika spakar och sådär. Här har de i alla fall, här har klubben verkar ha modifierat den här lite själv. Ja, Sälens skoterklubb har byggt på en vinsch här. Ja. Och en kontakt då till skoten. Ja. Där man då kan styra den här spaken egentligen. Som är till för att höja, nu är den dragen i botten och den här är spänd så jag kan inte göra något. Men den är till för att justera höjden på bladet. På själv, ja, på själva det här huvudbladet eller skärbladet, det som egentligen sätter höjden på leden, eller hur ska vi säga? Ja, eller hur hårt man vill dra. Ja, är det otroligt gropigt, då vill man släppa ner den mycket. Har det kommit mycket snö och leden kanske är ganska fin, så då kan man med fördel höja upp den lite så att det går lättare. För att det ska ju gå lätt att dra med skoten. Går det för tungt, då fastnar man bara, blir krångel och hej och hå. För ju längre ner den här stora bladet är, desto tyngre går den. Men desto mer skär du ju på leden och desto större gropar kan du ju få igen kanske. Om man precis, säger. Egentligen så den här... ska ju ligga, när man står platt som den gör nu, så ska den här ligga precis mot backen. Ja. För då skär den ju leden rakt. Så ja, okay. Ja, men ibland kan ju det bli för hårt tryck, för mycket snö. Är det mycket lössnö så packar den full och det blir liksom ja, okay. Så då de här kedjorna här, alltså, de drar man i dem och då ska jag egentligen tänka att man ska då spänna dem här manuellt här lite som så. Men då har klubben gjort en liten habrovink på det, så då drar den här spaken. Då kan man släppa upp och ner det här bladet. Helt enkelt på elektrisk väg. Jävligt enkelt. Superbra sladd, enkel att köra. Och som sagt, en sladd ska man, den ska vara enkel. Man ska inte krångla till den, för det blir inget bra i alla fall. Nej, jag förstår. Sen har vi de här sidovingarna då. Ja. Kan man ställa höjden på dem? Eller vad är de till för? De är egentligen... De är ju till för att kunna bredda leden. Du ska kunna hämta in snö utifrån kanterna. Ja, det är en snöfattig... vinter, då kanske man vill skjuta in det som finns på sidorna och så att det blir under den, alltså att det blir egentligen på den befintliga leden. Du gör leden kanske smalare kan vi säga egentligen, om man vill det, och lite enkelt förklarat. Ja, ja, faktiskt. Man skjuter in snö. Man tar reda på snön som finns helt enkelt. Ja. Och är det mycket snö, då kan man säga att man breddar leden och gör leden bredare helt enkelt. Ja. Precis, nu sitter de här kan man ju flytta med enkla handgrepp. Man kan flytta den till den sidan, för då får du ju ännu bredare. Den här kan man ju ha som den är nu också, för att den hjälper ju till att knuffa in. Oftast är ju leden, en smal led blir ju körd bara i mitten. Ja. Och då hjälper den här till att ta in snön till där bandet går på skotrarna. Precis, där det blir som knöligast. Precis. Ah.
Ja, då så. Och den där är egentligen ingenting man egentligen ställer höjden så mycket på kanske, eller? Nej, alltså den här hänger ju med. Allting hänger med när man justerar höjden med den här plattan i bak. Ja, ah, och den här plattan i bak, vad ska vi kalla den då? Va? Ja, vad ska vi säga? Det är väl den här manchester. Den här finns ju även precis. För att göra skidspår med, så man bara vänder runt dem. Men den ser ju ut så där under. Ja, ah, just det. Ja, ah, precis. Och, då... och det här med manchester är ju inte bara att det ska... Vad fint. Nej, men för det blir väldigt fint. För det måste jag säga, ja. Det här är ju en av njutningarna att få köra en sån här skotersladd. Det är ju det här när det är fult först och så tittar man bak och så ser det helt magiskt slätt och fint. Fördelen när man klämmer till snön, alltså som efter en pistmaskin, ja. Det är att det fryser mycket bättre. Kylan sätter ner och leden blir hårdare på ett bättre sätt. Så det en som förklarar för mig att du gör en större yta egentligen, för att det blir ju... På en kvadratmeter det blir en större yta som, i och med att det går ju upp och ner och upp och ner och upp och ner. Ja. Så då utsätter man snön för mer kyla helt enkelt. Ja. Ja, men. Får vi se om jag har rätt. Det är säkert någon fysiker som säger kan förklara på ett bättre sätt. Men det är min erfarenhet efter alla år i alla fall. Ja, men exakt. Men, och då har jag märkt också att det här är ju någonting, den här branschen. Det är mycket gubbar och förståsigpåare som är världsmästare som håller på med det här. Så att vi säger ju inte att allt vi säger här stämmer överens med allas verklighetsuppfattning. Vi kan ju klargöra det. Ja, men det är din verklighetsuppfattning. Man har ju olika erfarenheter. Man kanske är på olika ställen och sladdar. Snön är olika. Jag menar, här i Sälen har vi väldigt skiftande temperaturer. Vilket gör att snön fungerar på ett visst sätt. Ja. Så jag kan tänka mig att någon som sladdar i Värmland har olika erfarenheter än någon som sladdar i riksgränsen, eller hur? Ja. Ja. Kan jag tänka mig att de har lite olika. De kan nog ryka ihop på någon afterski. Afterskoter, ja precis. Supporta dem som supportar oss. Programmet presenteras av Idre Skoter och Motor, din BRP-handlare i Norra Dalarna. AB Hangrens bil- och sadelmakeri. Maptune. SSCO. Jaha, det var här. Snowmover, modern, sladd, mycket kompositdetaljer. Ser ju som trevligt ut. Ja, smart byggd också. Det är enkelt att byta ut delar. Kör du sönder en sån här platta kan du byta den. Lika bladet, det är ju uppdelat i olika. Aha. Jag ska tillägga att det finns, du kan bygga den, bredda den. Klubben har lite olika bredder på dem. Så man kan snickra och bygga vart efter också. Klubben har säkert fler än en sån här. Ja, jag tror klubben har 6-8 sladdar. Herregud. Jävligt bra klubb. Och det är ideellt kört. Så det är folk i klubben som känner en kväll att nu vill jag åka ut och köra led. Ja, och säger nej, det, till, så det är jag måste man ju säga att det är ju helt magiskt vilka människor det finns i det här landet som orkar. Men jag kan förstå lite. Det är väldigt trevligt om man inte kör fast och det inte regnar och det inte är 30 grader kallt. Ja. Det är ganska trevligt att sitta och köra. Men jag måste säga, det är helt fantastiskt. Och Sälens skoterklubb är ju helt, det är en magiskt bra klubb som sköter lederna fantastiskt bra. Många som ställer upp. Ja, det är grymt. Kul. Vi går vidare till nästa då, rörsladdarna. Vi pratar lite med den med klasse. Den här ser ju alltid egentligen i stål. Den ser extremt robust ut. Det är den. Jag föredrar den här på en hårdare led. Ja. När det kommer mycket lösning så då kan jag tycka att den funkar så där. Ja. Men när det blir lite hårdare, normalt ska det sitta ett taggskär lika som på den här. Men jag har valt att ta bort den. Ja. Jag tycker att sladden går bättre. Ja, för vi såg i Rättviks skoterklubb i Alen, då hade de tagit bort dem också faktiskt. Då. Så det tycker jag funkar bättre i alla fall. Kan det vara själva tyngden i den här som gör att den är... Att den river bättre helt enkelt. Precis. Den är tyngre så att det tar i bättre. Sen fördelen med den här, eller fördel, nackdel, allting har två sidor. Den här justerar du bladen individuellt, höjden på. Ja. Även det här längre bladet bak kan man även snedställa. Ja, men det är så. Ja, precis. Det gör man väl med de här. Så det finns det en där och så fanns det en justering där. Så. Ja. Och när vill man snedställa? Ja, när leden har blivit sned. Vi pratar om att oftast åker alla i mitten. Även lite bredare led kan börja se ut som ett dike. Ja. Så då kan man ju med fördel ställa ner då vilken sida man åker på. Men troligtvis högersidan. Så att den skär hårdare och då knuffar det snön bättre. Jag förstår. Den här medstyrningen på den här då, har du någonting att säga om det?
toppen när du är på smala, ja, smala leder. Det var det den ting. För den följer, för annars släpar den ju efter så att säga i kurvorna. Så att det, här, ja, det här funkar verkligen bra. Och det är också en enkel konstruktion. Ja, och så var det ju någonting med att det är ju någonting som kan ge med sig här också. Om man skulle köra, ja, i någonting lite vi hårt. Har, vi har ju den här. Ja, just den här. Men jag tänkte just på styrningen så fanns det någonting som att det är inte helt mekaniskt. Det är någon jädra slivfunktion där i alla fall. Tror jag, som ja, kan... det är ju väl egentligen den här som styr alltihop som, ja, egentligen flexar, ah, okay, den. Liksom. Okay, den är, okay, inte, ja, helt stor. Nej, men jag kände det var som en bra bieffekt av det i alla, ja, fall. Det är inte jättelätt att köra en sned om man säger så. Så att den börjar krabbstyra så där. Och det ska man ju tänka på när man bygger en sladd som... Den här har du ju plast, så kör du i en stubbe så det som händer kan hända är att plasten går sönder. Ja. Det blir inte stopp. Nej. Här har man valt att göra en det sitter en fjäderanordning här. Ja. Så smäller man i ordentligt hårt så rycker man loss draget. Ja, men precis. Och det har man ju, alltså man kan ju förvånansvärt hur stopp saker och ting kan ta i 3 km i timmen. Ja. Eller hur? Det blir... Det är därför man kanske med fördel ska åka 70 så att det sliter sönder allting. Ja, ja precis. Ja. Det är ju så här, jag skulle säga att 15 km i timmen, ja, det brukar vara liksom så här ganska optimal, ja, sladdhastighet. Ja, jag förstår. Ja, men då så, då har vi den där vi pratade lite om i rätt. Liksom. Nu går vi vidare till den här då. Den här, ja, såg välanvänd ut. Den här är gammal på, ja, riktigt. Men det är ungefär samma funktion som på den här. De är lite lika, det är olika modeller. Ja. Nu har jag inte satt på, men det finns även sidoplogar så att säga. Ja. Lika som de här att montera på. Samma i alla fall. Man kan justera bladet här och bladet, ja, verkar vara lite fjäderbelastat här också. Kan det vara att han... Det stämmer, det är de på bägge två. Det är, ja, om du åker i en sten eller stubbe. Ja, och då kan den där hoppa över, ja, den stenen då, i alla fall. Men tillräckligt mycket tryck så att det blir att han river i leden. Precis. Ja, sen har vi... Den här då, äldsta, den här såg hemmabyggd ut. Den är hemmabyggd. Det här funkar ju skitbra. Nackdelen med den här är att du kan inte justera någonting. Nej. Den går tungt. Ja. Har du en riktigt easy led så tycker jag att det här är superbra. För, ja, den river ordentligt. Ja. Och då ligger den ovanpå. Har det kommit mycket snö så kan man lämna den hemma helt och hållet. Ja, precis. För det här känns att den här flyter uppe på bara. Och snön kan sippra emellan. Ja, och det blir... bara åker åt alla håll, ja, och sånt. Men det funkar bra. Man kan i princip spika ihop en av lite reglar med ett fackverk. Ja, men det tror jag det många har gjort och många har hemma kanske. Eller man är i ett område där det inte finns en skoterklubb, ringer sig och sköter dem. Då gör man en egen sladd. För att en sån här sladd är ju inte billig. Nej. De kostar ju några kronor så att det måste ju vara någon i slutändan. Det är ju en av anledningarna. Förutom bränsle, nya skotrar och mantimmar. Så är det ju, det här är ju en anledning att man betalar för att få åka på en fin skoterled. Här i Sälen såg jag att det kostar 750 spänn för säsong eller 100 spänn per dag. Det är fan, ja, gratis. Har du stuga här uppe eller är här uppe? 750 spänn, det är ju någonting som man bara... Det, ja, ger man klubben och håller tyst. Det är inget mer än så. Det är, aha, slutdiskuterat. Är man dessutom medlem i klubben, vilket alla kan vara, så har man rabatt på det också. Så. Ja, precis. Ja. Ja. Ja, det var det. Men den här rackaren då? Sen här ser man ju lite överallt. Ja. Och då har man ju tänkt, fan vad coolt, sen ska jag ha. Vad har jag den till? Jag har ju tanken slagit mig efteråt. För den här kan vi ju vem som helst bygga ihop alltså en sån här. Ja. Ja. Nej, men det här är ju helt enkelt det första på säsongen till exempel. När det bara är snö. Man klämmer ihop det för att få en bra botten. Ja. För det finns ingen anledning att släpa runt på något sånt här när det bara är lös snö överallt. Nej, precis. Och sen sa du en bra grej. Första turen som man tar. Ska. Alltid vara med bara skoter. Bara skoter, precis. Ja. Så det, man plattar ihop det som man har någonting för skoten och som kan bära upp skoten och greppa tag i mattan och allting, precis, eller hur? Ja. Första snön som har fallit, oavsett tjäle eller inte, så blir det blir som en hal yta under snön. Ja. Så att alltid en skotertur först, jag får ett spår och sen hakar jag på den här för att liksom bredda ut leden. Och det ska man gärna gå på tidigt så att backen fryser under. Ja. Ah, ja, men precis. För att när du plattar ihop snölagret, det är därför alla bönder och så här blir arg på en om man åker på en åker. Det är, ja, ju det man gör. Man plattar till det här isolerande lagret så att tjälen går längre ner i marken och det blir drygare på våren. Men på en skoterled är ju det bra. Det är ju det man vill ha på en skoterled. Precis. Man bygger ju vintervägar och då går man ju ut med såna här, alltså som man kör timmerbil på. Då går man ut med såna här fast större då, redan innan, okay, snö, för då klämmer man ihop gräs och så vidare. Jaha, jag förstår. Men här kan ju vem som helst snickra ihop en sån här. Absolut. Det är ju bara en lager, ja, jag vet inte.
Det verkar vara att man har suttit fast ett rör i mitten på alla fälgar där, dragit ihop det, svetsat fast det på något sätt och sen lagrat den bara i utkanten där och suttit en liten fettnippel. Kan vara bra. Ja. Och vinterdäck är det också, det är ju bra. Ja, jo, men det måste man ju ha. Det är ju lag på det faktiskt. Jaha. Ja, men vad grymt. Super. Vill du, vi går bort och tittar på dina de här jätteschabraken. Det här med, återigen, det här med pistmaskin. Idén med en pistmaskin är ju så jävla bra, måste jag säga. Ja. Men där, sen kommer ju verkligheten i kapp. Pistmaskin är ju byggd för att gå rakt fram. Den knuffas med precis rakt fram. För den är inte gjord att svänga med egentligen när man raktar. Ah, okay. Så därför också blir det ju extremt mycket mer påligt på en som kör på skoteren mot en som kör i skitbacken. Ja, förstår. Men du har inte råd, alltså som skoterklubb och privatperson, du har helt enkelt inte råd att hålla igång en sån, det har jag märkt. Det är, nej. Det är fan inte, så dyrt. Man hade inte råd med det fast man hade betalt, känns det som. Nej. Men, som ni ser så är det en stund sedan jag använde det. Ja, men här har ju träden växer mellan. Ja, men jag förstår det. Ja. Men den här har du till och med lite hydraulisk styrning på här. Är det här en Manchester-pryl där bak? Där? Precis, den kan jag höja och sänka. Precis lika som på ja. De andra. Men den här var ju gigantisk, den här. Där, och sen har du en sån här vält då, modell, ja. Modell större där. Den här känns inte riktigt som man drar med. Man kanske inte vill köra fräsen på första snön, för tar den en sten så går den sönder. Jaha, och det här, vad är det här, var en fräs? Vad är det här? En fräs till en pistmaskin. Ja, okej. Men det här är pensionerade prylar nu. Du har... Ja, alltså de är kanske någon gång. Kanske, ja, förhoppningsvis. De finns kvar i alla fall. Ja, ja, men du. Fan vad bra. Jag känner i alla fall att man har fått lite en bra skoter att dra med då. Bredbandare, dubb. Lågväxel ska det gärna vara. Absolut. Ja, absolut, ja, precis. Med fördel. Det går med annat också, men ska man använda en rush och använda en rejäl, då måste det vara rejäl skoter om det ska bli något resultat av det. Så att, Ja, men du. Jättebra. Tack så mycket för titten. Vi bokar hälsa på dig på vintern, eller hur? Ja, man får sladda om man vill också. Jag lånar både skoter och sladd om man vad känner fan säger det. Du? Hör ni det? Kommer ni hit, då får man faktiskt låna en skoter och en sladd. Ut och sladda lite på kvällarna om man skulle vilja. Och ni som inte har gjort det, ni måste testa det. Det är faktiskt supertrevligt. Se till att ha lite musik i öronen och sen så kör ni bara. Så jävla mysigt är det. Det slår vilken terapeut som helst. Jajamensan. Ja, men en bra psykolog kostar säkert flera tusen i timmen. Så här. Ja, kan ni få det gratis. Jajamensan. Ja, men kul. Ja, men du, tack så mycket då för titten då. Tack. Hörs vi. Ja! Nu var det slut på programmet. Jag ska bara säga återigen, våran play-funktion snurrar i TV Play. Den är inte riktigt klar. Den kommer snart och då ska ni få se massa olika roliga bromsningar. Det kommer ni få se i Snowrider nummer 2 också. Och i Snowrider nummer 1 som är ute nu i butiken. Där har vi lite roliga bromsningar vad det gäller bränsle. Ganska kul tycker jag. Och roligt att ta reda på. Då. Mer bromsningar blir det. Snowrider TV Play blir klart om några veckor. Vi har inte något riktigt datum för det. Så ni får väl hålla till godo med det vi serverar till dess. Då. Jättekul. Alla mejl. Och sånt som jag får av er, ge mig mer input. Vad vill ni se på något tv-program framöver? Hojta till, er vilja är min lag. Då hörs vi. Morsning och goodbye! Supporta de som supportar oss. Programmet presenteras av Idre Skoter och Motor, din BRP-handlare i Norra Dalarna. AB Hangrens Bil och Sadelmakeri. MapTune. SSCO.